Jag vill klara uppdragen, men det är jättesvårt att få med mig gruppen. De har ingen motivation alls. Örjan är så jävla duktig och vilken krigare. Han, om vi fixar uppdragen så ska han ska få all ära. Jag vet inte om han är ute för min skull och bara köttar, för jag vill att vi ska jobba med uppdragen. Och framförallt om de andra sinkar sina grejer. Så liksom får han jobba som fan och de är så loja. Jorden ska brukas av alla. Alla gemensamt. Alla tillsammans. Uppdragen kommer inte klara. Det finns inte en chans. Det är så jävla viktigt just nu. Det är viktigare att fokusera på att vi snart ska hem och det är tävling och... Farmen är nästan över för oss nu, utan nu är det tävling som gäller, känns det som.